fjol om vintern i början utav mars, som jag skulle åka upp till Arjeplog. Och när jag hade kommit tills jag minns inte riktigt vart, då tog soppan slut och bilen bara dog. Och det var kväll, ja nästan natt. Och ni ska veta att jag såg nästan ingenting för stund som räknade. Och hela tiden kom det bara mer och mer och mer. Ja, hela tiden kom det bara mer. Men värmen den är prima i en Volvo Amazon, så därför var jag bara där jag for. Byxor utav bomull och en skjorta av nylon, kortkalsonger, en kavaj och mockaskor. Men när jag suttit där en stund, ja då frös jag som en hund. Och jag såg nästan ingenting för stund som vägde ner. Och hela tiden kom det bara mer och mer och mer. Ja, hela tiden kom det bara mer. Men när jag hade suttit ungefär så där tre kvart, ja då började jag fundera liksom så. Att sitta här och vänta leder inte någon vart. Nej, det är lika bra att börja gå. Och jag pulsar och jag klev. Och det snöa och det drev. Och jag såg nästan ingenting för stund som lägger ner. Och hela tiden kom det bara mer och mer och mer. Ja, hela tiden kom det bara mer. Jag raglade fram på vägen nästan som jag vore full. Och det var nog minst en halv meter med snö. Jag slavade, jag halkade, jag drattade om guld. Och beslöt jag mig att ligga kvar och dö. Ja, jag var nästan medvetslös. Och herre jävlar vad jag frös. Och jag såg nästan ingenting för stund som räknade ner. Och hela tiden kom det bara mer och mer och mer. Ja, hela tiden kom det bara mer. Ja, det var en himla massa snö. Bakifrån, men jag orkade inte ens vända mig om. Det kom närmare och närmare och växte till ett dån. Då förstod jag det var mobilen som kom. Oj jävlar vad jag flög i en båge vid och hög. Och jag såg nästan ingenting för snön som räckte ner. Och hela tiden kom det bara mer och mer och mer. Ja, hela tiden kom det bara mer. Och långt ute på en myr, där var det alldeles vitt så vitt jag såg. Jag frös, jag var trött, jag var mörkultad och yr. Och jag minns nog hur jag tänkte när jag låg. Att det här går aldrig väl. Nej, nu fryser jag ihjäl. Och jag såg nästan ingenting för stund som räckte ner. Och hela tiden kom det bara mer och mer och mer. Ja, hela tiden kom det bara mer. Det sägs ju att så länge det finns liv så finns det hopp. Men nu börjar livets låga brinna ut. Och jag hade ingen känsel i min bottenfrusna kropp. Och jag tänkte att nu tar det slut. Det var på väg till Arjeplog som jag frös ihjäl och dög. Sen jag öppnade ögonen då jävlar blev jag paff. För den låg jag i min säng och vilken nåd. Sen dess har jag varit tacksam emot herrarna på SAP, som såg till så att jag inte hade råd att åka som planerat var. Jag tänker då som tur man har. Och jag såg genom fönstret förstås.